egentligen det är typ sämsta bilen du kan äga. För det är bara strul. Alltså... Jag och Mening satt en fredagskväll och var sjukt rastlösa. Bored. Vi vill inte böka med några av våra 14 bilar som vi har, utan vi vill ju såklart ha en ny bil som vi aldrig tidigare har haft. Vi vill ha en unik, konstig Udda bil. Ja, är det någon som har någonting att sälja? Inte en Renault Clio eller något sånt. Det är alltid något speciellt med att köpa en bil som man aldrig upplevt innan. Och den här gången var vi helt insnöade på att hitta något konstigt. Och ja, som ni redan har gissat så klippte vi en sjukt skum bil. Alltså allt gick så fort och redan dagen efter så fann vi oss i Örebro med vår alldeles egna Volvo 480. Down, up and down headlights. Vad fan är det? What this? My god! Den är så fucking cool. Den är så sjukt cool. När Volkswagen Golf och Peugeot 205 släpptes ville nästan alla ha en liten praktisk men ändå sportig bil. Här någonstans dök en oväntad deltagare upp på marknaden. Och det var Volvo. De introducerade en småbil som sågs vara en elegant och sportig hatchback från den eran. Men det var också en av Volvos största flopp inom bilindustrin. Det här är historien om Volvo 480. The new Volvo 480 ES. And look at this. It's a Volvo with front-wheel drive. Comfort, quality and safety. Typically Volvo. År 1979 när den holländska delen av Volvo Car Nederland, som etablerades 1973 efter att Volvo köpt en andel i den nederländska biltillverkaren DAFs bildivision, föreslog en ny plattform för att bygga en ny generation av Volvo-bilar. Med den ökande trenden för sportiga småbilar mot slutet av 1970-talet ansåg Volvo att istället för bara sälja traditionella familjebilar som tidigare Volvo-modeller skulle man börja sälja en kompakt sportbil. Huvudkontoret för Volvo i Göteborg hade ett samarbete med det italienska företaget Bertone och ville att 480 skulle skilja sig från alla andra sportiga hatchbacks genom sin taklinje, stora glasytor och branta bakruta, som för övrigt inspirerades av P1800 fast kombiversionen. Mycket av inspirationen bakom designen kom från den nylanserade Ford Sierra som trots blandade recensioner vid lanseringen snabbt satte trenden för hur vanliga familjebilar också kunde designas på ett sätt som gjorde dem slanka och sportiga jämfört med sina fyrkantiga föregångare. Plast och syntetiska material användes flitigt som till exempel i stötfångaren för att möta amerikanska säkerhetskrav. Och en till funktion som behövde uppfylla dessa säkerhetskrav var 480s karaktäristiska pop-up-strålkastare. Eftersom USA krävde en viss höjd på dessa lampor när det gällde låga bilar så att lamporna skulle synas i andra bilars backspeglar. Jag blir helt till mig. Känn på den här. Det var tajt och fint den går jämfört med en Volvo-låda. En 46. Ja. Nej, det här är backljud, hallå. Va? Kolla, tittar. Han tror att vi har strul. Han tror att vi har strul. Gubben som sålde den, han vände sig och tittade typ om vi skulle åka. Han tänkte så här, nu har de strul grabbarna. Du. Jag har lite strul och komma iväg. Vi tackar Car Vertical som sponsrar den här videon också, som gör att vi kan köpa en konstig 480. Så vi tänkte kika på en av deras rapporter och visa vad de kan göra. Och då har vi en rapport här på en Ford Mustang som är ganska känd på nätet. Ja. Så den här är alltså importerad från USA till Sverige. Och här har vi då bilder från auktionssidan i USA. Ja, hur den såg ut innan. Så kan vi även se här att efter att den kom till Sverige så har vi lite strul med mätarställningen på besiktningen. Där sa ju Kalle att besiktningen har gjort fel. Och sen får du en tidslinje på från när den tillverkades till när den registrerades här. Och här har vi alla ägarbyten som har skett inom USA då. Och här ser vi ju första skadan då. 2021-07. Så om ni vill undvika en sån här bil så kika in på Car Vertical, eller ni kanske till och med vill köpa en sån här bil. Car Vertical har informationen på den bilen ni vill köpa, vare sig om den är krockad eller inte, eller om ni ska importera eller vad som helst. Så skriv in rabattkoden NICE så får ni 10% rabatt på ert nästa Car Vertical köp. What the fuck har vi köpt med? Vi har köpt en Volvo 480 Turbo som inte går något bra. Antingen är han gubben sjukt smart. Ja, och bara blåst sönder oss. Är du med? Jag håller fullt nu. Ja. Han missar ju. Det är det som är. Jag tror att det där är något lätt fel. Han luktar soppa och missar. Men jag vet. Ja, han luktade soppa när vi åkte efter också. Ja. Men han går ju bättre på höga varv. Han är som Porschen. Vart är såsmätaren? Range, kolla färddatorn. Ja, jag såg det. Jävlar! Jag såg det. Varför kör jag? Du kanske vill prova? Nej, kör hårt. Jag ska filma. Men sen boosta. Vi måste boosta. Vänta, skit i det du går. Bara laddtryck finns. Nej, bara mätaren finns. Det behöver inte en sladda.
Du, alltså den får ju fart på den här. Den kommer kännas som en rocket. Rocket Kolla, vad segt han boostar. Där missar han. Satan vad han missar, Erik. Kolla sen nu. Pop up and down headlights. Vi ska berätta lite mer om vad vi egentligen har köpt. Volvo fixade även ett partnerskap med Renault för att på den här tiden var Volvo desperata efter teknologin för framhjulsdrift som de själva inte hade. Och det är anledningen varför 480 egentligen är en Renault 9 i grund och botten. Volvo var dock inte nöjda med Renaults väghållning så de lämnade in bakaxeln till Lotus som byggde om den till 480. Motorn som skulle i 480 skulle också tas från Renault och det var en 1,7 liters fyrcylindrig motor vilket gav bilen 107 hästar och en 0-100 tid på 9 sekunder. Långsamt var ordet och det var en av de mest frekventa klagomålen när bilen först lanserades. Då 480 jämförde sig själv med Volkswagen Sirocco, alltså en halvkombi som gjorde 0-100 på 7,4 sekunder istället. De underdimensionerande motorerna var dock inte bara av en slump, utan Volvo vägrade marknadsföra snabba bilar vid den här tiden, då det skulle skada deras image som världsledande i säkerhet. Något som är ganska coolt dock, det är att Volvo skickade F3N-motorn till Porsche för att utveckla en ny topp- och turboladdad version av motorn. Porsches ingenjörer lyckades pressa ut 170 pålitliga hästar med turbomotorn. Men som sagt, Volvo ville ännu en gång bara skydda sitt rykte och krävde att motorn skulle justeras ner till 120 hästar. Are you stupid or something? De sa att de ville ha en sportig bil, inte en sportbil. Det finns dock de som har programmerat om ECU:n och fått tillbaka de här 170 hästarna från Porsche. Men även om 16 000 bilar såldes i Storbritannien, Italien, Nederländerna, Sverige, Tyskland, Belgien och Frankrike såldes inte en enda bil i USA. Detta var på grund av en ny amerikansk lagstiftning som antogs 1989, vilket krävde en hel del designändring som varade i 2 år. Och anledningen varför man inte ser 480 så mycket i Sverige, det är för att byggkvaliteten var urusel och de var rädda för att det skulle påverka deras kvalitetsrykte. Marknadslanseringen i USA blev aldrig av eftersom amerikanska Volvo-återförsäljare inte ville ha en dyr, snygg, liten bil som tar sig runt kurvor. De ville ha Volvo Bricks eller något annat som kunde konkurrera med japanerna på en rak sträcka. Och det var svårt då 480 var dyrare än Nissan 280 ZX. I slutändan var Volvo 480 en drastisk och sportig förändring om man jämför med vanliga Volvo-bilar. Men som tyvärr hade för dålig motorprestanda och det tråkiga säkra ryktet som Volvo skapat gjorde inte saken bättre. Försöken till att sälja en sportig halvkombi under detta märke misslyckades. Särskilt i USA, en marknad som bilen var specifikt designad för. Vi ville ha en udda bil. Satt och kollade, Nu fick vi en udda bil. Vi satt och kollade Blocket en hel kväll. Och blev så här arga på att det inte fanns någonting att köpa som vi tyckte var så här kul. Häftigt, ja. Så vi gick upp hela tiden i prisklass. Slutade typ på så här 80 000. Bara, fan nej, vi kan inte köpa någonting, så här, något skrot för 80. Det kändes lite för mycket liksom. Ja. Så kul är det inte att köpa en konstig bil som man egentligen inte vill ha. Nej, exakt. Sen på morgonen kom den här ut. Bara, ska vi köpa den här? Ja, ska vi. Vi har så här, jag har haft omgången med en sån här bil. Jag har velat ha en och sen så här, nej, vad ska jag med den till? Och sen så här, det är så här, man kommer tillbaka till dem då och då. Och så kommer det ändå ut en turbo. Då blir man lite så här. Ja. Det är ändå the shit. Ja, det är the shit. 120 farliga hästar på 1 ton liksom. Just nu kanske det är 60 hästar, men ja. Jag tror ju att vi kommer felsöka huvudet av oss på den här. Ja, om vi har otur. vi kommer må dåligt tror jag. Men eller så går det fort. Det är ju Renault-motor. Ja. Det är lite bredare marknad än Volvo 480-460-marknaden, tror jag. Jag har känslan av att det finns fler Renault med den här motorn än Volvo. Men alltså, cruising. Vilken bil! Alltså ganska sköna säten. Alltså när du åkte i de där guppen, bilen bara gungade. Men den känns inte så här äcklig att köra. Alltså den är ganska så här headlights. Det där är så jävla ball. Digital hastighetsmätare. Nej, det är range. Shit, vi kommer 5 mil. Vi måste tanka. Kolla det här liksom. Det är så jävla 80-tal alltså. Floor. Det är som en sån här gammal videokamera. Rick. Ja. Kolla här då. Infocenter. Vänta, vad är det här? Ja, där! Du ändrar i färddatorn där. Oljan 84 grader, motorn 80. Alltså det är fan mycket. Ute, det är ändå 2 grader, range, speed average, 1 kilometer i timmen. Men jag tittar på den där, det är en digital infotainment. Vad heter det? Och då oj. Drar den som Porsche? Ja, det är nog fel på det. Det måste vara därför. Det drar enligt datorn 2,5 liter milen. Det är ändå häftigt. Det där var mesigt. Vart är elhissarna? Vi har alltså det här också.
Jag gillar det här alltså. Vi har alltså voltmätare, vi har oljetryck och laddtryck. Han sa att knappen till elhissen på vänster sida. Ja, den är tvärtom. Det är tvärtom. När man trycker ner så går den upp. Tydligen är de här bilarna kända för att ha elfel. Så det är en 1,7 liters 4-cylindrig turbo. Ja. 120 hästar. Alltså man sitter skönt i den här. Ja. Eller hur? Ja, bak också. Fan, Och kolla här liksom. Det är en alltså, mittkonsol. Och det är, alltså, den är ju 4-sitsig, den är ju inte 5-sitsig. Fuck sportbilar alltså. Det här är coolare. Det här är sportbil. Men det är coolare att köpa gamla Ja, grejer. varför säger du att det här är inte en sportbil? Okej. Åh, vad smarta de är. Wow! Om du vill reclina. Shit, Sander, vänta. Ja, det blir så här nu. Alltså om du vill reclina, snurran är ju här. Den är inte liksom här bakom, utan den är här. Kolla. Ja, jävlar. Före Den här sin bilen tid. var före sin tid. Det här är full gas, 4. Är det här full gas? Ja. Det är inte bra. Nej, jag vet inte hur fort vi kör, men vi blir omkörda hela tiden. Ja just det, hastighetsmätaren funkar inte heller. Jag ville ha den här bilen bara på grund av pop-up headlights. Sen när jag pratade om pop-up headlights 3 dagar. Det är så här, jag har aldrig ägt en sån bil, nu äntligen. Och Mering, varför ville du ha den här? För att den är konstig. Och dålig. Men ändå så här, cool design. Och vi sa det, jag tycker den ser ganska snygg ut. Alltså Men från den är, sidan. ja, den är så här lagom kantig. Ja. Du, han är fan inte snabb alltså. Jo då, vi blir omkörda på påfarten här. Jag är på väg upp i fart. Kan jag vinka på folk så här? Om de är i vägen. Kan jag säga en vänlig vinkning så här, flytta på dig. Någonting jag stör mig på. Att Volvo-symbol eller märket. Att den liksom inte är i centrum. Den är lite mer åt höger. Sporträtt i den här trärant. Ja, sant. Av alla Volvo-serier så är det här liksom den serien som fick en kromosom för mycket. Den kom inte hela vägen liksom. Den är inte fullutvecklad. Nej, men den är väldigt charmig ändå. Jag kan bara inte förstå vad så många som ville ha den i resten av Europa, men inte i Sverige när det ändå är en Volvo. Tänk dig så här alla småbilsländer. Alltså det är mycket sådana länder i Europa. Ja. Sverige, Tyskland, det är stora bilar. Det är ju inte så mycket små bilar. Nej. Men typ Storbritannien, Frankrike, alltså Ja, det är sant. Nederländerna. Det Italien, är så här trånga städer, små bilar. Ja. Du är uppe på 2 siffror. Nu är det på riktigt. Snart dags att peta i 5:an. Jag tror vi tappar fart om vi petar i 5:an. Men det händer liksom inget mer om jag gasar fullt. Ja, nu är jag full. Okej då. Där! Alltså det finns inget coolare än det där. Jag vet inte varför jag tycker det är så häftigt. Det här och pop-up headlights, det är mina 2 fetischer. Alltså om man bygger en turbokonverterare, en 740 typ. Ja. Varför tar man inte en sån här och sätter Ja, det i mittkonsolen? Den är ju sant. stereobred, den passar ju liksom i en Enkel 740. din, Ja. ja. Mycket snyggare än att ha massa mätare sitta överallt. Verkligen. Ja. Eller? Om man ska göra det Mycket cleant. mer cleant. Ja. Jag gillar inte att det skakar, så det känns rappligt. Ja, men jag undrar om inte det har att göra med att han inte är helt... Att den inte går bra, nej. Sant. En liten hjulinställning hade varit nice också. Men jävla konstig ratt alltså. Den är liksom... Tycker du den är fet? Den, ja, men du vet Fortier ofta... ratt. Typ som de här Citroën-rattarna. De är ju så här. Ja. Du vet. Ja. Ja, Sierra, den liknar ju en Sierra-ratt. Ja. Men den är liksom helt oproportionerlig. Är du med? Ja. Ska registrera mig på någon forum ikväll och ställa lite frågor. Men det kanske är som folk säger, den sämsta bilen som Volvo har byggt. Men det vet vi inte än. Den går ju. Den går ju. Här hamnar vi. Verkligheten kommer fatta oss. Vi står på ett övergivet Burger King med en bil som blev övergiven och bortglömd. Verkligen. Det här är verkligen en bil som Volvo har glömt. Eller som vi har glömt. Vår Ja, vi har generation glömt det i alla fall. tänker inte Nej. på den här. Eller många andra kanske gör, men du och jag har inte gjort. Nej, Man har så här verkligen. tänkt att så här, konstig bil. Det här är en så skum bil. När man tänker på Volvo så tänker man ju inte på en 480. Men det är så mycket så här konstiga detaljer. Typ här. Här sitter liksom... Och sen att det där är låspluppen liksom. Och sen gillar jag det här. Det här är den eran, du vet. Turbo. Det ska stå turbo Det ska stå på dem. turbo överallt för att det är turbo. Turbo! Shoppinglucka. Ja, hur öppnar man den? Här. Det här glaset ifrån. Är det från en P1800? Jag tror inte det är samma glas, men alltså designen är ju... Designen, ja den är tagen från alltså, Exakt. Ja, jag fattar. Samma som på C30 sen ju. Ja, just det. Det är ju just det. efterföljare. Ja. 1400 är ju tidigare. Just det. Ändå ganska helt OK med space också. Alltså, det är en hatchback. Det är en hatchback. Det är verkligen en hatchback. Hur fan öppnar man skuffen på den här? Det där är skuffenmering. Är det? Jag trodde det var en till!
Men vad fan, vänta, förlåt, men vad är det mer du ska... Jag såg ju det så fort du sa det, jag hade bara inte tänkt på det. Ja, det var pinsamt. Shit vad dåligt. Och sen så här turborims. Ja, det... Sportstolar. Typ. Alltså... De är assköna. Är de inte det? Jo. De är mjuka och så här lena. Det är bra grip i dem Ja, också. man sitter fast och det är så här... Så typ. Och sen gillar jag så här, när man viker fram så att det är ingen spärr. Den bara ligger Eller den här där. kanske är trasig, det vet vi inte. Och sen fyrshitsig, vilket är ashäftigt. Kom, hopp in. Man vill ju dock inte bli påkörd bakifrån när man sitter här bak. Nej, det Så är här. liksom... För det första är det liksom... Huvudet kommer ju ramla ut. Ja, just det, inga nackstöd. Och sen är det en glaslucka där. Finns det ett bälte? Ja, det här. Men helt ärligt nu har jag dragit bakstolen för att jag har suttit där fram. Men alltså man sitter faktiskt väldigt bekvämt här. Och sen så här snyggt så här bussmönster på... Det är så här, det ska inte synas om det blir skitigt. Nej. Ja, Asnice. asnice. Och sen den här liksom, mittkonsol här. Och det är mycket space. Vad är det? Vi hittar så här små grejer Ja, överallt. inredningsbitar överallt. Vi har kommit fram till att den här ska sitta typ här och hålla fram bältet. Ja, det ska vara på något På sånt. något jävla höger. precis. Ska vi hoppa fram? Ja. Titta på det här. Hur mycket så här hur öppet det blir när man Ja, det är viker långa fram dörrar båda. på den. Ja. Jävligt konstig bilnyckel också. Den, är liksom Den har så man här- ju aldrig sett liksom. Nej, det kanske är Renault. Ja, sant. Jävla massa färdatorgrejer. Vad sa vi? Mycket teknologi. 5, 7, 8 värmeutblås. I den här lilla bilen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och 8. Jag undrar om... Det där är högtalare också. Jag tänkte också på om det är diskanter. Jo, det ser så ut. Så det är stora ljudpaketet. Här är Det man vet vi kartong. direkt. Ja. Det är jävligt tajta lägen i lådan. Det är ju inte alls eller en M46-låda liksom. Det är inte en att det är liksom... heller, det är en Renault-låda. Men... Ja, men det är det jag menar. Alltså, det känns ju Ja, inte som ja, att nej. det är en... Volvo. Man Ja. känner direkt. Och så har du inte det här. Nej, Klicken det när gillar, det ligger i backen. det gillar ju saknar du. det, alltså. Nej, men alltså, jag tycker ändå den känns... Alltså, visst att det är plastigt. Men den känns ändå inte så plastig som det skulle kunna vara. Nej, Den här, men det är ju... Alltså när han missar lite, det knorrar lite. Men det, är, den skakar. ja. Det här är också konstigt tycker jag. Med grillen. De så här måste bara få in den någonstans. Prompt Bara ska så här, vara vi ska ha med. den någonstans. Ni får Det- ändra ritningarna. Det är så jävla märkligt. Ja, okej, sätt den där. Okej, det blir det. Ingen logik Det är alls. jättekonstigt. Det finns dock en sjukt kul historia bakom den skumma grillen. En YouTube-kanal vid namn Little Car intervjuade Steve Harper, en man som var med och designade 480. Det var också han som råkade vara den som ritade dit den ökända grillen på bilen. Och det här hade han att säga. I took over John DeFreese's role and therefore became the chief designer or effective chief designer on the 480 program. The car was going through those awkward times between the Swedes deciding how they wanted it to be more Volvo, because clearly it was a swooping shape where everything else up in Sweden was of the style of the Wilsgard box. The one thing that we did have was just a Volvo diagonal sitting above the bumper and on that front panel, and it was felt that it wasn't significant enough. So I was asked to come up with another solution to give it more presence. While at British Leyland, I think we'd been doing the MG EXE, and Roy brought his Ferrari 308 in that one day into the studio. And one of the key things on the Ferraris at the time was their low-set grille with the Ferrari badge in the middle of the low-set grille. So I did the famous sketch where I put a Volvo grille underneath the bumper with the diagonal, and that was chosen as the face of the 480 as a more Volvo type design. So that was probably my biggest influence, and it caused shockwaves throughout Volvo fraternity, because how dare you put the Volvo badge underneath the bumper? That's the dirty area. Men jag kan ju säga att jag gillar ju utsidan mycket mer än vad jag gillar insidan. De var coola den från sidan, är tycker så jag. snygg. Här. Från sidan är den stenhård tycker jag. Kolla profilen. Så vi sa det, alltså ett par fälgar och sen kanske coils eller sänka den på något vis. När jag säger på något vis, då menar jag ju kopparfjädrar. Om vi inte hittar coils. Nej, men någonting sånt. Om vi sänker den här och sätter på fränare fälgar, alltså fan vad fet den kommer bli. Och sen utblås Typ här. Kolla. tonar den här glasluckan. Kolla utblås här.
Ja, den har potential. Den har potential. Den går inte så bra, så vi får ju... Börja där. Ja, vi får börja där helt enkelt. 14 tum. Wow. Wow, sportigt. Coolt. Aldrig haft det tror jag förut. Och sen är det andra blinkers också. Inte alls sådana som det brukar vara på Volvo. Pinne. Nej, det är lite dåligt. Ja. Men det är en sportbil. Vad vägde han? 1030 kilo tror jag. Ja, helt otroligt. Men alltså, alla säger ju elen är konstig på den. Kolla här. Det är redan någon som har varit och kladdat lött där. Här är det eltejp. Där är det av. Jag tror vi ska bara hanka oss hem nu och sen är vi... Ja, vi har en bit hem. Volvo Tick. Nej. Faktiskt. Visst. Renault Tick. Det var första gången tror jag som både du och jag var så här, ska vi inte? Ja. Det var lite så här, tror jag, orkar vi hålla på? Han var ju väldigt hård också. Jag försökte ju pruta. Han gick inte att förhandla med. Det gick Han var inte en att- ganska saklig gubbe. Ja. Nej, det här var jättetrevligt, det var inte Ja, det. Men det var verkligen så här, ja, nej, rätt, fel. Han kändes ärlig, men han nämnde också inte att bilen gick som skit. Det stod inte i annonsen. Nej. Fast jag kunde ha ringt honom innan också. Fast det är inte upp till dig. Är det inte? Nej. Nej. Det är det väl inte. Det tycker inte jag. Om en bil går dåligt, då ska du Jag väl hade skriva jag det. hade skrivit det. Exakt. Ja. Det stod ju Skriver du ingenting inte om det, den då här är i och för sig. det ju du som har gjort fel. Du som inte har skrivit det. Nej, men det här blir jag bra. gillar motorhuven också, kolla. Det är ascool för det, så här, man står bakom det här. Mount Everest. Ja, men det här blir bra, det här blir svinbra. Det här är också coolt. Det är så 80-tal! Jag gillar 80-talet är den så här. jävla nice. Men han är bättrad här. Ja, Och på andra sidan. Precis. Bakskärmen är bättre, men han sa det att det är liksom metall där. Ja, inte här, här var lite spackigt. Men han sa att det är metall, alltså att det är liksom svetsat, men att det är liksom... Ja, det finns ju Formen en skärm. Det har- finns ju en skärm här under. Ja. Den går ju dåligt. Jajamän! Typ. Han ville ändå! Det är klart han pallar det. Nej, jag trodde faktiskt inte ens att de ska dö. Det här är i alla fall vår resa med vår nya 480. Vi ville ha en skumbil och vi fick en Jag fick skumbil. en skumbil. Mest udda for the buck, tror jag. Ja, Eller hur? ja, det tror jag också. Men som sagt, vi måste få den här lira och sen blir det lite styling tycker jag. Styling. Det kommer bli så jävla fet. Ja, men först en liten, kolla lite. Liten service. Men det kanske blir som, alltså vi kanske aldrig får ordning på den. Ja, nej, det är sant så kan det också. vara. Finns en risk för det med. Och det är som att vi visste det hela tiden. Det finns alltså fördomar om den här bilen och den här dagen blev de alltså bekräftade. De här är allt förutom en gammal traditionell Volvo. Jag gick ut för att starta bilen för att vi skulle åka med den till vårt nya garage för att försöka fixa misständningen. Och istället så startar den inte alls. Okej, vad fan är oddsen? Vi köper en 480. Sen så skriver Kevin hade skrivit tydligen typ 3 veckor innan och frågade om han fick köpa min baklucka från min E39. Alltså jag ser meddelande efter vi köper en 480. Så jag bara, vad är det där för kille? Går in på hans profil så har han en asfet 480 som omslagsbild. Så jag frågar han vad kan vara fel på våran? Och nu står vi här med Kevin här. Yes! Och 480, den är så speciell så att den så här, vi förenas. Vi så här, skapar nya kontakter och vänner på grund av den här konstiga bilen. Tanken var ju alltså att vi skulle komma till Kevin med min baklucka från E39. Och då tänkte jag att vi tar ju såklart 480 hit för att liksom byta, så här, swappa parts med hans bil för att se vad det är som kan vara fel på våran. Men våran startar inte så att vi fick ta en annan bil. Det är tråkigt för det hade varit askul att se om den hade funkat direkt liksom. Det vanligaste fel som de här har med elen, Ja. det är pop-up-lyserna. Okej. De har jättestrul. De funkar på våran. Och de gör det. Ja, Jag är faktiskt. jätteglad för det, för det är jättestrul annars. Är det sant? En är lite så här. En är lite mer en är lite mer slow, men ja. Ja. Vi har kirrat en pump från Kevin och kanske kirrar en givare också. Vad sa du, till spjället eller vad var det? Ja, precis. Det blir så sköter hur, ja, men, som nya, vart du har gasblad Ja, och sånt där. ja. Ja. Tydligen så har vi turboläpp och den är jättedyr säger han. Så att, Så nu känns det bra, fast det inte funkar. nej, precis. Fan, då måste vi åka på träff i sommar och stå bredvid. Ja, exakt. Fast vi måste sänka, annars går det inte. Nej, Vi kan inte stå som en jävla jeep bara Nej. bredvid.
Vad är det där för jätteliten bil som det här har nu? Vad är det där för jätteliten bil? Den är ju jätteliten. Det här är jätteliten. De är ju redan små som de är. Men Ja. det här är Kiruna Kabbad och de har kortare än typ 30-40 Ja. Jävlar. Det är ratt alltså. Har du sett det? Som sagt, jag kan ju ingenting, men jag har ju läst lite så att så här, de hade massa barnsjukdomar och elfel de har och haft hur mycket som helst. Det är så? Ja, alltså, det är egentligen... Det är typ sämsta bilen du kan äga. Märk upp den här så du vet att det är din. Ja, så igår när jag skulle åka till Västerås med den här till Kevin så kom jag därifrån dit. Startade ingenting. Jag provade fylla på med soppa. Jag provade starta med startgas. Gick på startgas men inte av sig själv liksom. Så att vi tror att pumpen kan ha gått. Och nu är Mering i bilen, river baksätet för att vi ska komma åt soppatanken. Fan går det? Ja, du har börjat öppna där då. Ja. Mering har öppnat Heinz-boken, då vet man att det är seriöst. Aldrig haft en sån här. Fan, Inte nej. för att det behövs. Det känns som att alla hade det förut. Ja. Bränsle- och avgassystem. Misständning hela registret. Det kapitlet kanske vi ska börja på. Okej, någon har redan varit i det här kapitlet. Den är så här autouppslag. Undrar vem? Oj, där ramlar det i sidor. Vad säger du? Där ramlar det i sidor. Du, sylletejp. Nice. Fan vad nice. Undrar varför. Jävla Där. hake där, exakt. Vad tänkte du? Alltså. Där, bränslepump. Åtdragningsmoment, det vill jag inte ha. Jag vill ju se vart den... Va? Ja. Fan vad seriöst. Schmäck. Det ser ut som att någon har bollat lite här förut. Det där då? Duktig. Och så den där jävla flottörgrejen som alltid fastnar. Biltema. Pump eller? Ja. Nej, det där är fan en sån. Så, nu är nya pumpen på här. Mering har fixat till lös. Med ett nytt snyggt filter också som vi inte hade. Full tank. Ser du, det är rost och skit. Jävlar. Kan man få ut det där på något sätt? Jag vet inte. Magnetpenna. Funkar det? Okej, vi tog med magnetpenna här. Bara och rörde runt. Det Visa. är som ett fack där pumpen sitter i. Ja. Så det är inte hela tanken. Eller ja, det är säkert lika skitigt i tanken, men Ja, alltså. Du drog vad? 2 sekunder? det är ganska mycket kvar här, tror jag. Ja. Herregud. Och vi har ju som sagt... Det satt nytt inget svin. filter på den gamla. Nej. Nu har vi ju det, så det är ju nice. Vi drar fast den här jäveln och provar. Så här brukar ni inte låta. Alltså, Gick han som så här att han vill igår? tända. Nej. Nu vill han inte alls. Är du med? Ja. Jag sprutar hela tiden. Där. Det här är bra ändå. Nu. Eller så är det bara startgasen. Alltså så han går på startgas nu kanske. Jo. Vi provar att byta den här också. Ja. Han har ju 0 tomgång. Nej jag vet. Okej. Soppapump hjälpte inget där. Ja, fast Tråkigt. du, här kom du väl inte igår? Jag kom ju hit. Gjorde du det? Och sen slutade han ju start. Sen så tuggade han ju bara. Ja. Fan, konstigt. Det är nice att de har lödigt så här lite här och där. Sen safe. Helt fel. Inte samma. Inte? Nej. Kolla kontakten på den där. Men vi måste ta bort våran ändå och kolla. Tycker jag. Ja. Nej. Det är så jävla märkligt. Den Jättekonstigt. där farbrorn han hasslös alltså. Han visste exakt vad han gjorde. Ja. Ja, fan, det är säkert något lätt. Jag lovar, det är säkert något sånt. Ja, Man ja. bara, åh. Någon skitgrej. Åh. Vi har gnista. Men vi har inte soppatillförsel här. För att så fort vi startar med, eller så fort vi sprayar startgas där så startar det. Så nu ska vi kolla om det finns tryck ur bränsletrycksregulatorn. Ja. Kommer det?
Ja. Men inte när man primar. Nej. Kommer det friskt när jag gör sådär? På hela den där så. Vad säger du? På hela den där så. Oj, Det borde ju räcka. det där borde vara bra. Hopp. 10 kronor. Tack så mycket. Fake man. Ja, som Vi ni skiter ser. i det här nu. Ja. Det är för kallt. Vi får inte igång den. Så att, historien tar inte slut här, men meningen att ta med sig hemläxa. Vi ska läsa lite så får vi se vad som händer. Helt enkelt. Det löser sig. Ja. På något sätt. Antingen har han gubben sjukt smart Ja, och bara blåst sönder oss.